Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för bifall till yrkandet om misstroendeomröstning. Nej för avslag på detta yrkande. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 181 ja, 109 nej, 51 avstår. Jag konstaterar att kammaren har bifallit yrkandet om misstroendeförklaring mot statsministern. Enligt 6 kap. 7 § regeringsformen ska statsministern inte entledigas om regeringen inom en vecka från idag beslutar om extra val till riksdagen. Om regeringen inte fattar något sådant beslut inom föreskriven tid kommer jag därefter att entlediga statsministern och övriga statsråd. Kammarens sammanträde ajourneras nu i 30 minuter, alltså till klockan 11.24.